bostadsförsörjning. Vad säger alltså det om detta? Ja, alltså jag tror att man måste också se det utifrån ett perspektiv att vi har ju från regeringens sida sagt att vi måste först och främst kriminalisera att man överhuvudtaget åker utomlands och deltar i terrorhandlingar. Och det är ju det som måste ske först, att när man återvänder så ska man först ha ett rättsväsende som griper in och ser vad har de här människorna deltagit i, vad är det som har hänt och hur ska de dömas därefter. Sen efter det så är det såklart att som alla andra som har begått brott eller blivit haft någon brottslig bakgrund så måste ju de också få en möjlighet att återanpassa sig till samhället. En möjlighet att återvända in i samhället och ja, inte stigmatiseras. Men du tycker att det är en bra strategi detta? Jag tror att det här är en väldigt svår fråga och man måste hitta någon lösning. För det är klart att radikalisering och extremist, alltså det är ingenting som bara försvinner av sig själv. Utan det är någonting som kanske inte heller försvinner om man sitter i fängelse under en längre tid. Så vad men händer? Men du vill först ha en kriminalisering? Ja, det måste vi ha. Och där har ju men är det då fel av socialnämnden att säga att man ska göra sånt här innan kriminaliseringen har skett? Jag tror att man måste först och främst ha en lagstiftning på plats som klargör vad som händer när man är tillbaka, när man kommer tillbaka från att ha deltagit i terrorhandlingar eller i ja. Men tycker du låter på det, tycker du att det är för snabbt beslut där från socialnämnden, är det genomtänkt? Ja, alltså jag vet inte, jag fick höra om det här först igår. Jag vet faktiskt inte hur de har tänkt och hur processen innan det har sett ut. Utan jag tycker att för mig har utgångspunkten i den här diskussionen hela tiden varit vi behöver ha en lagstiftning på plats som först och främst bedömer vad man ska göra när människor återvänder. Han är för Moderaterna, Alliansen har reagerat kraftigt på det här. För det första finns det i socialtjänsten ett krav på att man ska kunna planera sin inkomst. Nämligen du får inte bara lämna ditt pick och pack och dra och vara liksom räkna på att få med dig ett krigsbyte tillbaka från när du har liksom våldtagit och bränt ner byar i Syrien. Det, i socialtjänstlagen finns det ett krav på att man ska planera sin ekonomi. Och då kan man faktiskt neka de här människorna ersättning. För vilken signal skickar det till unga människor som kanske riskerar att radikaliseras eller riskerar att rekryteras när rekryterarna säger så här, ja men åk ner dit, det är fantastiskt och när du kommer tillbaka har du full service. Det skapar ju snarare ett gott argument för rekryterare. Tvärtom så bör ju de stigmatiseras. De bör jihadister som återvänder vara paria i vårt samhälle. Vi bör inte acceptera att det är okej att åka ner, att våldta, förslava och förstöra samhället. Finns det inget positivt för att nej, det finns inget positivt med att erbjuda dem någon form av gräddfil till bostäder och socialtjänst och de samhällsservice som vi demokratiska människor har byggt upp och tar hand om här. Det finns inget egenvärde att ge ett tillgång till detta, en exklusiv tillgång till detta, till människor som har sin enda uppgift att förstöra det. Vad säger du alltså det om det du hör Hanif säga och följderna som han pratar om? Vi är överens om att människor som har åkt ner och deltagit i de här brutala handlingarna måste på något sätt för det första så ska det finnas ett förebyggande arbete. Vi ska inte ha människor som överhuvudtaget rekryteras till IS. Vi ska inte ha människor som åker ner och begår extrema handlingar som att våldta, bränna ner byar, ingenting sånt. Så där måste det först och främst finnas ett arbete för att förhindra dessa människor att rekryteras. Sen måste det finnas åtgärder, vad händer när de återvänder? Där måste finnas en lagstiftning som visar på att när man återvänder så ska också rättsväsendet ta itu med de här människorna. Sen så ska det finnas ett program för hur hanterar vi dessa människor när de kommer ut ur fängelse. Har de förverkat sin rätt kanske att få den här hjälpen från samhället? Det sistnämnda menar du, att man ska få den när man kommer. Men tror man att problemet då försvinner? Kommer de här människorna när de har kommit ut ur fängelse helt plötsligt inte längre vara extrema? Människor som hamnat i fängelse för att de till exempel har drogmissbruk, kommer drogmissbruk? Det måste finnas en rehabilitering. Skadar du dig själv? Det här är människor som har varit ner och våldtagit, mördat. Ja, men det är ju samma sak med människor som har mördat. Det är samma sak med människor som har. Det kommer alltid finnas människor som kommer ut ur fängelse som har begått väldigt grova brott. Mm. Rehabiliteringen måste alltid finnas där oavsett vilket brott det är man har begått. Aldrig hört talas om någon form av masspsykos i Sverige att 300 personer bara plötsligt blir mördare. Det här är mycket djupare än så. Det här är ideologiskt. Och då tycker jag så här. Saudiarabien har väl lyft sitt ban på affärsvisum. Starta svensk jihadistexport AB. Så kan vi exportera de här jihadisterna till,
till de wahhabisterna som de är till Saudiarabien, så kan någon få ta hand om dem. För det är de som har rekryterat dem, det är de som har finansierat de här väldigt ofta de här salafistiska extremistorganisationerna som rekryterar och radikaliserar IS-människor. Det är inte av en slump att Saudiarabien och wahhabisterna har sitt starkaste fotfäste i Göteborg, där man rekryterar flest. För där har Saudiarabien gått in med pengar år in och år ut. Och ur den här liksom grundrörelse som de har byggt upp med extrema wahhabister, så rekryterar de sina terrorister. Och vilka är det de rekryterar? De rekryterar människor som inte har känt att de har varit delaktiga i samhället. Människor som känner ett utanförskap. Och låt oss vara ärliga. Att söka sig till extrema åsikter, att vara extremist, vad är anledningen till det? Vad har lett att människor gjorde? Jo, ofta så handlar det om att människor känner att de inte är en del av samhället. Människor anser inte att de har något, att deras röster blir hörda. Jo, om man tittar till de här killarna och vad många av de här killarna har för bakgrund, så har de ju under lång tid varit fast i social... Några av dem, men också väldigt många som har varit fast i väldigt... Ja, de har haft ett socialt utanförskap, de har inte varit en del av samhället. Varför söks man? Nej, det tycker inte jag heller. Man har gjort ett val i livet. Men det finns ett problem med att när klyftorna i samhället ökar, när vi har människor som känner att de inte är en del av samhället, så ökar också de här tendenserna. Men Hanif, vad vill du göra med dem? Ska vi införa dödsstraff? Eller jag tycker så här, istället för att ge ett jobb till dem, kan vi ge ett jobb till en extra säpoagent som kan hålla koll på dem dygnet runt. Det är väl snarare det vi bör göra. Vi bör på alla sätt signalera att samhället inte på något sätt accepterar det här och kommer stämpla dem och se dem som parier resten av livet. Vad tror ni händer med den här frågan? Vad blir effekterna, vad blir konsekvenserna nu när socialnämnden har fattat det här beslutet? Ja, alltså jag tror att den här debatten kommer att fortsätta pågå. Jag tror att det bara kommer vara just att... Det är en väldigt känslig fråga. Det väcker känslor. Oavsett hur vi tar tag i den här frågan, så kommer det finnas känslor. Det kommer finnas många som känner att det här är inte rätt sätt. Det finns inga rätta svar i det här. Det här är jätteproblematiskt och jättesvår fråga att hantera. Men jag tror absolut inte att det går att säga att de här människorna ska vara paria för resten av livet. För då måste man börja applicera det på flera brott. Då ska man ge upp hoppet om att människor överhuvudtaget kan, efter att ha begått brott, avtjänat brotten i fängelse eller fått sin dom, så ska man aldrig mer få återvända och bli en normal människa. Då har vi ju någonstans undervärderat hela rättsväsendet och vad den är uppbyggt, vilken anledning den är uppbyggd. Jag gör en väldigt stark distinktion mellan att crimes of passion, crimes of liksom som finns och folk gör, eller så här. Det här är ideologiskt, systematiskt och massivt mördande av hela etniciteter. Jag tror vi inte har paralleller till det faktiskt i svenskt rättsväsende. Och där tycker jag det är faktiskt väldigt, väldigt rimligt att vi inte behandlar det här som om någon har snattat på ICA. Eller som om någon... Som du gör paralleller till typ nazismen eller annat. Det här är ju liksom, vi hade Nürnberg-rättegångar där vi verkligen tog tag i nazismen och det brotten mot mänskligheten. Jag skulle hellre vilja se en internationell domstol som verkligen behandlade de här som vi behandlade nazisterna. Det här är exakt samma sak. Och vad vi gjorde med nazismen, i alla fall försökte göra och tyvärr inte lyckats hela vägen, är ju att vi försöker ju utrota den här ideologin. Och det är så vi måste göra. Har man utrotat nazismen? Har man lyckats med det? Jämför antalet nazister från andra världskriget till idag, så säger man att man har gjort ett helt okej ganska jobb. Men jag menar att de tendenserna, den ideologin har inte försvunnit av att man gjorde det man gjorde. Vad kan man göra? Jag vågar påstå att det Tyskland avnazifierades väldigt, absolut, väldigt bra. Absolut, men det är inte så att det inte finns nazister idag. Vi behöver avislamisera Sverige. Snarare också. Så ser vi att det finns ju en tendens att högerextremistiska ideologier ökar. Det är bara att titta runt i Europa. Hur ser det ut? Men vad säger du alltså om Hanifs, det han vill och den jämförelsen han gör? Är det en gångbar väg? Ja, alltså det är klart att de här brotten som de har begått är extremt grova, och det är så som Hanif säger att det är utrotning av minoriteter. De har deltagit i väldigt hårda, i väldigt grova brott och gjort sig skyldiga till väldigt grova brott. Men återigen, jag tror inte att det här är så enkelt att vi bara kan säga att sätta en säpovakt på dem och låta dem vakta det. För det kommer inte göra att deras ideologier och tankar försvinner. Det kommer inte göra att... Men kommer en bostad och jobb göra det?
Kommer, snarare tvärtom, då blir det bara lättare. Jag kan behålla min ideologi och jag kommer få en massa samhällsservice. Det finns inga konsekvenser för mig att ta en extrem väg i livet. Nej, absolut inte. För det är där vi säger att vi måste ha en lagstiftning på plats och en rättsväsende som vet hur de ska hantera de här frågorna när människor återvänder. Och vi måste ha insatser innan. Vi måste se till att människor överhuvudtaget inte reser dit. Som Anders Ygeman, inrikesministern, sa, att man kanske ska se hur man kan dra in passet för de människor som man tror kommer vill åka utomlands och delta i de här. Vi har lagstiftning mot det. Det kallas landsförrädare, och det var de med. Denna fråga kommer fortsätta diskuteras mycket i Sverige den närmaste tiden. Tack så mycket för att ni kom hit och pratade om detta.